Vart alldeles utmärkt. Det finns ingen anledning att klaga på kvaliteten i de första tre ronderna. Det har varit bra boxning från både Skoglund och från Johnson. Det är helt öppet i den här matchen. Där Johnsons ringhörna pratar om att han nöter ner Skoglund. Och det är frågan om vem som nöter ner vem egentligen ju längre den här matchen går. Som du sa Otto, de här låga slagen från Glenn Johnson, det är ingen tillfällighet, det är rutinerat, det är ett spel från den 45-åriga amerikanska veteranen, eller jamaikanska veteranen. Absolut, jag vet vad han håller på med. Vars hårdaste match i karriären var mot Bernard Hopkins, enligt egen utsång. Johnson igen använder vänsterhanden på utsidan av Erik. Han tar emot en del slag, Erik. Men nu är det faktiskt Johnsons vänsterjabb som är väldigt framgångsrik för honom här. Erik missar, svingar och missar. Johnson gör samma sak. Vänster tillbaks. Det där är mer bättre vägvinnande för Erik. Ja. Det är tufft. Det är tufft, den här ronden också. Oerhört jämn ronden fjärde. Glenn Johnson i svarta byxorna mot Erik Skoglund från Nyköping, Sverige. Som helt klart överlägset under sina proffsmatcher. Aldrig stött på en sån här motståndare av den här kalibern tidigare. Nej. Glenn Johnson är världsklass. Vänster uppercut utan att träffa Skoglund. Johnson som under sina 75 matcher enligt utsång och aldrig har blivit kattad, alltså fått ett sår i ansiktet. Igen i fjärde rond. Mycket jämnkärde om någon av de här, 2, 3, 4, kan mycket väl gå till Glenn Johnson. Ja, absolut. Sjukt. Vi kan väl hoppas att vi hade rätt när vi sa att träning och så småningom proffsträning, håller också på väldigt mycket med MMA och har ett promotionbolag. Alltså så är ringhörnan för Glenn Johnson. Femte ronden igång. Erik igen då med vänster jabben, håller distansen fram till Johnson. Kommer Glenn tillbaka med en bra jabb? Ja, de har samma medel bägge två. Det är vänster jabb och det är kroppslag som de ser ut efter bägge två. Det är smart, det är en lång match.
Det är bra investering. Skoglund slår flera slag. Vi slår vänster i höger. Träffar bra den här gången också. Svetten flyr ifrån, eller skvätter ifrån Glenn Johnson efter träffen av Erik Skoglund. Skoglund har mot repen. Kommer därifrån utan att Johnson egentligen träffar honom. Erik in i ringhörnan och trycks upp mot repen av Johnson. Stundtals känns det som Erik håller på att få grepp om det. Men som du säger, Otto, det är en väldigt rutinerad motståndare har som vet hur han sniklar sig ur de här svårigheterna. Han kommer tillbaka i matchen. Precis. Han går och tar det lugnt. Vissa sekvenser och sen kommer han tillbaka och bara blixtrar till helt plötsligt. Kvar innan vi är halvvägs in i den här matchen. Och vad som vi befarar, eller vad man ska säga, sa före matchen och många andra säger det. Förmodligen kommer det gå tiden ut med de här två boxarna. Det ser så ut. Det är väldigt jämn match. Väldigt, väldigt jämn match när vi är halvvägs igenom. Erik Skoglund mot Glenn Johnson.